Nytt för i år är att man döpt om evenemanget, Victoriadagen, till Victoriadagarna, för att fira tronarvingen under hela veckans gång. Något även allmänheten får ta del av, både på plats och i tv. Under onsdagen var det countrysångerskan Jill Johnson som stod för underhållningen på soliden, och på första parkett satt inga mindre än kronprinsessan Victoria och dottern, prinsessan Estelle. Av bilderna att döma delade mor och dotter en fin och rolig stund ihop under framträdandet. Man kan se att Victoria skiner upp under ett samtal hon har med sin dotter och en stund senare pussar hon prinsessan Estelle på kinden. Prinsessan Estelle såg även hon ut att vara på ett strålande humör, då hon skrattade och myste med sin mamma. På plats för att lyssna på Jill Jonssons stämma var även kungen och drottningen, prinsessan Madeleine, prins Daniel, prins Carl Philip och prinsessan Sofia. Torsdagen, som är Victorias 45-årsdag, kommer att innehålla ett fullspäckat schema. Dagen börjar med en kunglig kortege genom Borgholm till slottsruinen, sedan bjuds det på flera konserter och gästande av artisten Jon Henrik Fjällgren bland annat. Alla i kungafamiljen kommer att vara på plats för att fira kronprinsessan utom hennes svåger Chris O'Neill, som enligt hovet inte kunde stanna i Sverige då han var tvungen att åka till USA för att arbeta. Chris försöker vara med på sånt här så mycket som han kan, men nu kan han tyvärr inte vara det eftersom han kommer befinna sig i USA för att arbeta ett par dagar. Tyvärr, bekräftar hovets informationschef Margareta Thorgren till Svensk Dam.